Det här är en videokamera som sitter på ett stativ. Och stativ, det är också namnet på den videokurs jag har haft med Johan Åberg, Jan Fjällström, Tobias Söderström och Johan Dahlberg. Syftet med kursen har varit att deltagarna ska lära sig grunderna i videofilmning, men även kunna en del facktermer. Kursen startade i mars 2014 och avslutades i oktober. Lära sig några av videokamerans delar, hur man använder kameran med och utan stativ samt några facktermer som panorera, tilta, zooma och stativ. Efter den teoretiska genomgången fick de pröva att jobba med kameran. De fick pröva att panorera, tilta, zooma in och ut. När den delen var klar fick de göra varsin inspelning utan stativ. Uppgiften var att filma och samtidigt göra en liten intervju. Ja, nu. Och så har du startat kameran? Nej, nu gör jag det. Ja. Och har du tänkt ut en bra fråga till Johan? Vad gillar du att göra på fritiden? Ja, på fritiden det är att jobba och... på ICA på måndagar, torsdagar. På tisdag och onsdag jobbar jag på Lidhuset som vanligt. Okej. Okay. Och ibland brukar jag jobba på fredagar också. Nu får vi se vad som händer. Okej. Okay. Mm. Är det trevligt? Det är jättetrevligt. Mm. Är du nöjd med de aktiviteter du har just nu? Jag är väldigt nöjd. Aktiviteter. Jag har massor med aktiviteter. Okej. Jag är väldigt nöjd. Bra. Då avslutar vi intervjun här. Vad gillar du för mat? Vad ska jag ta? Då kan du ljuga om du vill. Trogodinkött. Är det gott? Nej. Varför äter du det då? Vad ska man säga om det då? Vad har du för smeknamn? Professor! Är det därför du är duktig på uppfinningar? Inte direkt. Det är mer att berätta historia. Aha. Ja, vill man veta något om svensk historia? Är det mig man ska fråga? Vad hette den första kungen i Sverige? Då ser du... Jag egentligen har inte gått så långt bakåt, men jag vet då att det är Erik Eriksson känner jag till. Men vad gör du istället då? Mocka. Mer då? Jag inte så länge. Mer då? Har du någonting mer att göra istället? Vad ska jag säga då? Jaga katter. Är det mer du gör på ditt huset då? Nej. Hur ofta är du på att se galna gänget då? Ja, när de har... Ja, när jag får chansen och de är, lägger ut information om det. Vad gör du med på dagarna då? Under den första träffen fick Johan Åberg och Johan Dahlberg berätta varför de valt att gå den här videokursen. För att jag vill försöka lära mig att filma. Mm. Och hur man gör och med filmning att göra och träna mycket på film. Och det då vi har gjort idag, tyckte du att du har lärt dig något nytt idag? Jag har lärt mig hur man ska filma. Ja. Yeah. Bra och vara duktig och så upp. Vad heter det? Vad kallas det? Sköta om kameran och så. Mm. Och det var det svårt det vi har gjort idag? Ja, det gick jättebra. Det går jättelätt. Jag kan allt med det tekniska. För att vinna lite... För att bli utmärkt kanske? Lära mig göra film? Så att jag kan göra egna?
Ja, det är ju meningen. Mm. Och ja, men det vi har gjort idag, vad har du lärt dig något nytt idag? Jo, att medverka framför en kamera och göra lite själv. Ja. Får jag bara fräck och fråga, kommer du ihåg vad ögat på kameran heter? Ja, för att lära mig något så måste man upprepa det ett par gånger. Om jag säger att det börjar på objektiv. Ja. Och kamerans öra då? Mikrofon. Ja, du kan ju gå och handla det där nu om du vill. Jag kan handla det sen. Ja. Det händer då. På den andra träffen fick de fortsätta att jobba med videokameran. Efter en kort genomgång med tips på hur de skulle filma den här kvällen fick de besöka den loppis som fanns i en annan del av huset och filma vid ett loppisbord var. Har du fått sälja någonting? Ja, inte någonting än, ja, men snart. Vad är det du säljer? Pappershållare för 5 kronor. En pappersbickare. Och en liten skålar. Och små fågelbon här. När den delen var klar fick vi besök av Melker som skulle spela och sjunga. Och att filma det var kvällens andra uppgift. De som inte filmade fick sjunga med Melker, och det gjorde de gärna. Nu plockar vi bort 100 000, så blir Karl den 12:e hade. Karl den 12:e hade. Prutte! Lasse hade en liten bil. Prutte var hans namn. Lasse hade en liten bil. Prutte var hans namn. P-R-U-T-T-E. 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 Prutte var hans namn. Lille katt, lille söte katta, vet du att, det är mörkt om natta. Natt är mörkt. Då är det mörkt, ja. Och så hade vi en liten gris. Lille gris, lille gris, stampa med en fot när du är riktigt glad. Stampa med en fot när du är riktigt glad. Du kan också glädja andra som på denna jorden vandrar. Stampa med som det heter, du är riktigt av. Var det knäget med din släck? Sakta, riktigt sakta. Snickerboa hoppade då. Snickerboa hoppade riktigt bra. Hoppade de för stackars mig. Hoppade det. Det där är panorén. Den andra träffen avslutades med att vi tittade på delar av det som filmades på den första träffen. Har du någonting mer att göra i stan, ska jag säga då? Fråga katter. Ja, där kommer det. Ja, jag sa ju det. Hur ofta är du på? Det här har vi tjatat om nu några gånger. På videokursens tredje träff fick deltagarna två uppgifter. Efter en kort genomgång med lite inspelningstips på vad man ska tänka på när det finns många personer där man filmar, var det dags för kvällens första uppgift. Att filma några av de personer som medverkade på tisdagsklubbens karaokekväll. Hey, hey, hey.
Tobias var lite järv, förutom att han zoomade en del satt han ibland på golvet när han filmade. Allt för att få de filmbilder han ville ha. Kvällens andra övning var att filma när jag läste små sagoböcker. Då fick de uppmaningen att ibland när jag vände blad stanna kameran och flytta till en annan plats i rummet. Så mitt sagoläsande blev filmat framifrån, från sidan, bakifrån och de fick även pröva att sakta gå med kameran under tiden jag läste några sidor. Oxen och oxen vill inte dricka vatten. Då gick hon till elden och sa: kära eld, bränn upp riset. Riset vill inte slå pojken och pojken vill inte gå i skolan. Nej, av pengar har jag snart lagt påsen full. 1000 spänn siktar de på visst. Jag köper ett ko, jag köper en gris. Ja, jag kanske får 2 till hyggligt pris. Allt växer till och efter ett år har jag hönsgård, grisar och boskap och får. Sådär ja. Den fjärde träffen var också den sista innan sommaruppehållet. Den gången fick de filma varandra när de grillade. Under tiden grillen blev tillräckligt varm fick de berätta om videokursen. Vad heter ögat? Linsen. Ja, och vad heter örat? Vad var det hette då? Högtalare? Nej, mikrofon. Mikrofon? Ja. Och när man gjorde så här med kameran, man far åt sidan. Zooma. Det var panorera. Jo, men när man tryckte på knappen så man kommer nära och långt bort, det var det som heter? Zooma. Ni har ju fått filma lite olika grejer. Ja. Kommer du ihåg vad ni har fått filma? Tisdagsträffen. Och jag tänker på han som bor i huset. Vad tänker du på då? Mälke. Ja, vad filmar ni då för något? När han sjöng. Var det bara han som sjöng? Vio. Ja. Var det en trevlig kväll? Ja. Och vad tror du om kvällen då här att vi ska grilla? Ja. Tror du det blir ett bra matprogram? Ja. Om jag frågar dig, är det något speciellt man ska tänka på när man filmar? Vad skulle du säga till en sån person? Ja, fråga först om man får filma någon. Ja. Det är att visa lite hänsyn. Ja. Och när man sen jobbar med själva kameran, är det någonting som du tycker man ska tänka på? Ja, vara försiktig med den. Ja. Är du en som gillar att man far så här fram och tillbaka med kameran eller är du en som tycker om att man kanske håller den lite stilla? Det är lite till och från. Om jag ska röra den så är jag lite långsam. Ja. Rör den så här som jag gör nu då, att om jag nu backar så försöker jag göra det långsamt och när jag kommer närmare så försöker jag göra det så mjukt som möjligt. Jo. Och om vi lämnar det och frågar, hur tycker du man ska använda kameran då när man filmar? Är du en som tycker om att man ska springa runt med den hela tiden eller ska man stå ganska stilla? Jag ska stå prickstilla. Jaha. Så fan. När du filmar då kan man ju göra det genom att hålla i kameran eller ställa den på stativ. Vad tycker du är bäst för dig? Bäst för dig att jag kan hålla i. Ja. Och då det här som far och kring så här. Det här är ju ungefär... Vad heter det då? Det där långa svåra ordet. Panorera. Panorera. Och så är det bara att börja koka. När de filmade grillningen skulle de vid ett par tillfällen stanna kameran och flytta sig så att grillningen filmades med olika bildvinklar. Den kvällen fick de också uppmaningen att inte använda zoom-knappen.
Nu ska jag baka fisk i en kokgrop. Det är en typ av stenåldersugn ungefär. Man lägger heta stenar i gropen och så sen så lägger man fisken i en typ av näver som har legat i blöd. Och vad är det nu för korvar du har? Vad heter de då? Ja, är det några egna korvar du har gjort eller har du köpt dem? Maj-Britt har gjort dem. Maj-Britt. Så vi kan säga att det är Maj-Britts korvar? Ja. Och det luktar gott redan nu. Kan du säga, finns det något speciellt i korvarna som gör dem extra goda? Kryddat. Kryddat med kärlek. Ja. Ah, kärlekskorvar. Ja. Maj-Britts kärlekskorvar. Eller Monikas kärlekskorvar. Och nu kan du filma lite på Jan. Hur en glad kock ser ut och sen på korvarna som ligger där nere. Och tänk då på att röra kameran ganska sakta så att det blir mjuka bilder. Nu spricker skinnet här. Åh! Gör de alltid det, Maj-Britts korvar? Ja. Jaha. Det måste vara kärleken som kommer ut. Ja. Även Monikas korvar sprick. Oj, oj, oj. Det är mycket kärlek i dem också. Ja. Vad ska jag säga till Monica? Har han berättat någonting som finns i korven? Starka grejer? Ja. Wow! Kärlek i de förra och här kommer det starka grejer. Här är det chorizo och den är det... Ja, han lägger på en fjärde korv. Okej, det går bra. Och ja, vad är det man ska tänka på när man grillar kungens korvar? Kängelkorvor och chorizo eller något. Chorizo med kryddad korv. Man gör en mjuk kamerarörelse, ser jag. Man backar försiktigt för att få... Det är sina korvor blir i alla fall. Kvällen avslutades med en liten festmåltid där Kristina och Melker, som så generöst upplåtit sin grillplats, blev kvällens hedersgäster. Varför trodde jag att ni var fyra? Tobias, som inte kunde vara med på grillkvällen, fick en egen träff då vi besökte Nordanå, där han började med att filma några av fåglarna. Innan Tobias skulle filma en del saker i lekparken fick även han berätta lite om videokursen. Varför ville du vara med på den här då? För att jag ville lära mig hur kameran fungerar, hur man gör. Kan du berätta någonting som du har lärt dig? Ja, vad alla delar på kameran heter. Ja, vi ska inte ha någon förhör nu. Vi bara säger att du vet vad kamerans delar heter, de vi har tjatat om varje gång. Är det något speciellt då som du tycker att man ska tänka på när man filmar, som jag också har försökt prata om? Det är att väldigt försöka hålla still så att din bilden blir fladdrig. Tycker du det är svårt? Ja, ibland är det väl det, men om man tar det lugnt så funkar det. Ja. Sen var det dags att filma lite bus i lekparken. Precis som hans kurskompisar gjorde på grillkvällen skulle Tobias vid ett par tillfällen stanna kameran och flytta sig så att det hela filmades med olika bildvinklar. På den första träffen efter sommaruppehållet var det naturligt att börja med en repetition av de facktermer vi försökte nöta in. Sedan var det dags för kvällens filmövning. Det var en spelkväll där de fick filma ur olika perspektiv. Först med kameran lågt, det som kallas grodperspektiv. Efter det var det dags för filmning i normalperspektiv. Att kameran är på ungefär samma höjd som det man filmar. Kvällens sista övning var att filma med fågelperspektiv. Alltså att kameran är ovanför det man filmar. Vad säger ankan då? Duck. Quack, quack.
Och en jula säger wah, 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 wah. Svarta räven. Eller vargen eller vad det är. Nej. Nej, det är mitt drag. Dansar du bara rätt du? Nej. Vad säger katten? Mjau. Wow. Mjau. Jag lägger någonting här. Ja, om du vill vara med så får man så lägga in. Annars så lägger du. När ska du lägga korten då? Nej men om du vill vara med eller vill du bara lägga det? Tycker du får dåliga kort så behöver du inte vara med. Då vinner jag. Men så lägger du igen en sån här. Så är du med. Man får lägga samma pengar. Yes. Ja, det är ju dina pengar som du spelar bort. Nu har vi lagt alla korten. Nu visar vi. Nu visar vi. Jag är färdig. Två för mig. För ett par. Ja. Väntan. Ja, jag har bara ett par. Sist av allt pratade vi kort om den DVD som de fick före sommaren, där nästan allt de filmat under vårens träffar fanns med. Intressant och lärorikt var kommentarer jag fick, och några av dem hade tittat på den flera gånger under sommaren. Man kommer ju närmare ändå. Ja, nu lägger inte in dem mer. På höstens andra träff blev det att filma en grupp som tränar taekwondo. Det gick lätt att ordna eftersom en av kursdeltagarna var med i den gruppen. Att filma en taekwondo-träning är en utmaning. Man vet inte riktigt vad som ska hända, så här gällde det att kunna anpassa sig och improvisera. En nyttig övning. Precis som när de filmade på spelkvällen fick de uppmaningen att även den här gången filma med både grod- och fågelperspektiv. Tobias passade även på att intervjua några av deltagarna när det var paus under träningen. Vill du lösa det? Ja, det är jättebra. Och så
tyckte du om taiken då? Korea! Ja. Är det bra? Ja. Hur länge har du tränat? Två år. Två år? I mitten på oktober var kurskvällen förlagd till räddningstjänsten i Skellefteå. Där fick de filma en brandbil var under tiden ett par av brandmännen berättade vad respektive brandbil används till och vilken utrustning som den har. För att undvika att de skulle zooma hade jag på de två sista träffarna under hösten blockerat zoomknappen med en tejpbit. Sluta vatten här då. Nu har du lite tryck i slangen. Ja. Vad har du mer i bilen då? Yxa. Och så vidare. Sen har vi då ställt in andningsskydden här. För det blir mycket rök när det brinner. Då måste man ju ha. Kunna andas frisk luft. Vad har du mer i den där? Det är lite prylar som den heter. Vad har vi den där då? Ja, vi kan ju kika på sig. Och action! Ja, då är det här en tankbil vi har. När vi skulle behöva mer vatten. Fotbränder, vanliga bränder. Fyller ni den ofta eller? Ja, den fyller vi direkt vid använt vatten i. Den ska ju vara full. Oh. Kan du visa vad som finns bakom luckan där? Här har vi själva pumpen då. Där vi får ut allt vatten. Det ser kanske invecklad ut, men är inte invecklad. Ja, men det är mycket prylar det här. Ska vi ta ut en sån här? Ja. Men, något mer du kan säga om det här? Det rymmer 10 000 liter. Sen är det inte så mycket mer här bak. Det här är ju då vår äldsta härvare som vi har nu. Den här den har du då så du kan komma upp 24 meter. Den här heter 4030. Den har ju nummer alla bilar. Det kan ju se. Nej, det beror inte. Om vi hittar här. Här har vi då en såg till exempel. Och många gånger är man ju då, använder man hävan för att komma upp på taket och så kan man göra hårtagning i taket. Släppa ut röken. Och ibland så är det ju snö och då måste man ju då skotta bort snön så att man ska kunna rymmas. Här har du styrningen. Till den här, du ser han är lite annorlunda än tidigare. Så här har du display med touchknappar. Det är lite mer automatiskt. Den här kom du. Och Tobias var som vanligt pigg på att göra intervjuer. Jo, varför jag blev brandman? Det var nog lite, jag tyckte det var lite spännande och äventyrligt. Jag tyckte det verkade intressant. Just det här att kunna hjälpa människor som är i miljö. Det känns bra. Hur länge har du jobbat som brandman? Jag har jobbat sedan 1982. Mm, vad är det som är jobbigast att vara brandman? Jobbigast är ju självklart när det händer olyckor. Och speciellt när man är från stan själv. Då kan det lätt vara att man känner personen om det är en trafikolycka. Vad är instansledare? Det är ju en som är basinsatsen och väljer då vilken inriktning man ska ha på det skadeavhjälpande. Att vi dessutom fick åka en sväng med en av brandbilarna och de som ville fick ta plats i korgen på hävaren och känna på hur det är att vara 30 meter ovanför marken gjorde det här till en extra trevlig och intressant kväll.
den åttonde och sista träffen fick de lära sig grunderna i och även prova på att redigera. Jag hade spelat in några sekvenser som de fick göra varsin film av. Förutom att bestämma hur lång de olika scenerna skulle vara fick de lägga in en textskylt och även lägga in bakgrundsmusik till ett par av scenerna. Så har du någonting där då? Ja, du klickar du på trimma. Och så klickar du på en. Och så rullar du fram. Här är min bil, en Skoda Felicia. Årsmodellen är 1999. Nej, nu sa Cecilia. Nej, nu sa... Ja, nu är det Tobias tur att redigera, Johan. Han är i början på filmen här. Då ska han klicka på lägg till då, om du hade justerat till längden på den. Sist av allt blev det att intervjua varandra där de fick berätta om sina erfarenheter av kursen. Även jag hade den stora äran att bli intervjuad. Vad ska jag säga då? Jag berättar om du har lärt dig någonting eller om du tyckte du har gjort något trevligt eller något tråkigt eller? Jag har gjort roliga saker. Vad gjorde du mer då? Nu du ser det. Ja. Jag tyckte det var ganska roligt. Pröva att zooma och klippa på filmer och redigera och forma har vi gjort. Så var han på bra station också. Då var det där kanske att filma. Så har vi bara att filma Ola när han sjöng i karaoke kanske. Så var det mer vi gjort då. Ja just det, vi spelade ju sällskapsspel en gång också. Så hade vi... just det, vi spelade ju poker också vid bordet. Nytt för mig. Var inte Johan med? Eller hur? Var jag med? Nej, jag tror inte det. Nej, just det. Du var ju inte med. Så Johan... Du var ju och gjorde karaoke. Precis. Sådär. Vad gjorde du mer annars då? Ja, du... Ja, jag hade mätt roligt tycker jag. Hur tycker du att de här kurserna har gått? Ja, den har gått riktigt bra. Det var riktigt roligt. Vad har du fått göra ikväll? Ikväll har vi provat att researchera och klippa och sånt. Har det varit kul? Ja. Vad kan du minna? Vad minns du från de andra kurserna vi har haft? Ja. Vi har filmat när vi sjungde karaoke. Vi har varit på Svandammen. Vi har filmat både grodperspektiv och fågelsperspektiv och vanligt. Hur har du tyckt att den här videokursen har varit då? Ja men det har varit jättetrevligt. Dels få lära känna er som är med och att jag kanske också kunna lära er lite grann, lite grunderna vad man ska tänka på när man filmar. Och förhoppningsvis kanske ni prövar det själva sen. Kanske skaffa en videokamera eller man kan ju filma med sin mobiltelefon. Så att det har varit jättetrevligt tycker jag att få ha den här videokursen med er. Jag kan bara säga som avslutning att jag tackar Lasse för den här underbara videokursen vi har haft. Kloka ord. Att det har varit väldigt trevligt att ha haft den här kursen med dig. Och att jag vill ge er en liten applåd. Fast det slutar inte här. Hela kursen blev en film. Ja, den film som du nu har tittat på. Jag hoppas att du som har tittat ska bli intresserad av att filma och även visa det för andra. För att berätta med film är ett av de bästa och roligaste som finns.